här hos oss men inte längre. Kan inte fatta vad som hänt, är du en ängel? Finns du där i himlen och tittar du ner på mig? Har du några känslor kvar och säg mig, tänker du tillbaka på gamla dagar? Och säg mig, minns du hur det var när det var bara du och jag? Jag har försökt att vara stark men jag gråter idag. Försöker ständigt att förtränga mina minnen av dig, men det går inte bra så. Så jag skriver denna låten som ett brev till dig. Och om du läser den någon gång så kan väl du svara mig. Jag borde riva detta brev för du skiter väl i oss. Har inte tänkt så mycket men jag tänker nu. Ej, det finns bara en för mig och det är du. On my lindas candle shrine that burns on every someone. She lets herself go like an angel in the snow. She lays down on her back, down on her back. Varje gång jag ser dig så ser jag en ängel. Pallar inte mer, måste förklara vad jag känner. Har inte